en, nummer två, har kommit till kriminalvårdsanstalt, heter det så, som heter Skänninge. Och det känner ni kanske till, att där finns en kyrka innanför murarna. Och någonting som de kallar för ett kloster. Har ni hört talas om det? Ja. Jag hade inte hört talas om det och blev djupt fascinerad för ett par år sedan. När jag blev tillfrågad om jag skulle vilja formge en nattvardskalk just till den då nybyggda lilla kapellbyggnaden. Det var nämligen så att man hade som princip, att, eller har, att de intagna människorna på den här anstalten, om vi kallar det så, som känner att de vill genom att gå den kristna vägen ändra sina liv radikalt, då hade man och har en möjlighet att gå på en retreat innanför murarna på en vecka. Ni kanske har gått på veckoretreater allihop. Jag har inte gjort det, men jag inser att det är någonting både fint och underbart, men också djupt krävande. Och om de här männen då vill fortsätta efter den veckans retreat, efter att ha funderat, är det här någonting för mig, så får de gå in högst frivilligt, men ändå, i ännu en retreat på 30 dagar. Och om de efter de 30 dagarna fortfarande vill leva i det här klosterlivet innanför murarna på anstalten, så hade de då möjlighet och har möjlighet att leva i en kommunitet tillsammans som liknar, och de kallar det för klostret. Det liknar lite så. Och som sagt, de behövde en kalk och en paten. Och så blev jag tillfrågad. Vi åkte dit och i den här gamla korgen så la jag ner kalk nummer två. Med en sten så här. För det hade jag hemma. Jag hade haft den på en utställning på ett museum. Tänkte jag, men jag tar med den så har jag någonting att prata om och inte bara stå med papper och penna eller lyssna på dem. På beställarna. Så tog jag med mig en som liknar den här. Tog upp den ur korgen, ställde den framför mig, och då var det en hel rad med män ifrån, som intagna män, och så var det chefen för det och chefen för det, chefen för Kumla, och det var alla möjliga människor och präster. Och i den där situationen så stod jag där med min baby på en liten pall, och vad skulle jag säga? Jo, det hade jag tänkt ut. Att det här med stenen, ni hör jag prata mycket om stenen. En fullständig naturlig sten som inte är tillkrånglad ett enda dugg. Det är en flintasten det här som har kalk runt omkring sig. Det andra var någon mera gråaktig sten, men också flinta. Jag tänkte, den är ju oerhört central i en sån här, i ett sånt här kärl. Så tänkte jag, vi läser vår bibel och gång på gång på gång så stöter vi på ordet sten, eller hur? Och Jesus själv säger, jag är hörnstenen, eller hur? Om den inte fungerar, då faller hela huset. Och den här, den som utan synd kastar första stenen, så här starka, starka bilder som har med stenen att göra. Så jag hade memorerat det där och läste upp för mig själv, eller för dem, ett antal stenexempel ur Bibeln. Och så blev det tyst. Och tänkte jag, jävlar. Och så var det en av männen som intagna, så sa han, vet du vad stenen betyder hos oss? Nej, det vet inte jag. Och jag hann tänka på det när ni var i Ester, när du hade lagt fram de här stenarna längst fram. Jo, du sa så här. Du förstår, vi här på klostret, vi har morgonandakt i det lilla kyrkorummet varje morgon. Och på altaret ligger en hög med stenar. Och så tar vi en sten var och stoppar i byxfickan. Och sen har vi den kvar där i fickan hela dagen. Medan vi jobbar, och hela dagen medan dagen går. Och på kvällen,
Vid kvällsandakten, innan vi går och lägger oss, så går vi till kyrksalen och så plockar vi upp den där stenen och lägger tillbaka den på altaret. Jag vet inte vad ni tänker, men jag tror ni tänker som jag. Det var ju en oerhört stark bild. Och utan att ha en aning om det då, så hade jag satt en sten på deras kalk. Så det blev så att alla ville att den där skulle få stanna kvar. Så det var kalk nummer två. Och nummer tre, den har jag gjort i pur sorts uppkäftighet också. Det måste inte vara äkta silver. Det är nämligen så som alla mina nattvardskalkar ända från Flatåskyrkans första genom alla åren, så är det äkta silver, delvis förgyllt. Men som sagt, här är det en jord då i grovborstad. Det är inte lätt när jag pratar svenska. Det kan inte vara intressant att höra det där med gäster. Men om ni tittar på den på nära håll, så blänker den våldsamt kraftigt invändigt i kuppan. Det där är förgyllt. Där är det inte oäkta, det är guld. Tunt lager med guld. Och på utsidan är den grovborstad mässing, också förgyllt. Och en bottendickel som ska accentuera guldet och accentuera den stora foten. Och det här berättade jag nog förut också om, att den är gjord i koppar och själva spegeln är förgylld och blank. Det är alltså vinet och brödet som får ligga i det renaste vi vet, guld. Men jag ska säga två ord. Jag undrar om jag hoppas jag inte sa det när jag var här för ett år sedan. Men varför är jag så intresserad av att formge för kyrkan och för gudstjänsten? Och det bottnar, berättade jag det, Jan, för ett år sedan. Gjorde jag det här? Ta det igen. När jag var 14 år så levde jag som en stor självklarhet i missionskyrkan där jag då bodde i Kumla med mina föräldrar. Jag levde i missionskyrkan och bland vänner. Och gick i kyrkan varenda söndag från 13 års ålder, någonting sånt där. Och sen jag var 14 år så fick jag en gudsupplevelse i kyrkan. I den gamla Johanneskyrkan i Kumla. Och den var stark och den var mycket personlig. Och det behöver jag inte berätta mer om, för det är så väldigt personligt. Men stark och tydlig. Jag blev rädd och jag blev småningom också väldigt glad och tacksam. Att jag får leva i detta att få vara kristen. Trots att mitt liv är vimmel och vammel och villa. Så säger Nils Ferlin någonstans i någon dikt. Upp och ner. Men att jag får veta, att jag får känna att jag är kristen. Och så kom jag till Göteborg, till konstskolan då, för när jag var 16 år. Hemskt länge sedan var det. Mellan 58 och 62 gick jag här på skolan. Och så gick jag fortsätta att gå i kyrkan varenda söndag. Ofta var jag i den gamla Betlehemskyrkan på Vasagatan. Som jag tyckte då var väldigt sorgligt att den revs. För den hade en oerhörd kraft, tyckte jag. Och var så fylld av fromhet. Ja, det var så. Alltså, där gick jag på söndagarna. Ibland var det någon kyrka ute i ytterkanten. Ibland gick jag domkyrkan i Göteborg. Och så satt jag i kyrkan, i domkyrkan i Göteborg. En gudstjänst. Det var mässa. Så det först gick där framme. Jag var ju konfirmerad och jag visste ju precis vad det var. Men jag satt kvar. Och jag gissar att det här var 59 eller någonting sånt. Man gick inte så ofta i nattvarden på den tiden. Nu känner jag mig som jag kom från 1800-talet här. Men det gjorde man faktiskt inte. Det var så lätt att känna sig värdig och så. Jag satt kvar i bänken. Men så började jag tänka. Var jag lite uppkäftig igen. Jag undrar hur den där nattvardskalken funkar. För prästen där framme. Det var alltid en man förstås. Hur han håller den, att den var värdefull och vacker, hur jag får säga, eller stilig och förgylld och stenar och krusiduller och från 1600-talet. Det visste jag ju, värdefull utan lika.
Men jag tänkte, hur funkar det? Tänk om det är svårt för prästen att hälla, då på den tiden hällde man alltid. Tänk om han är rädd att det är att spilla. Och tänk om det är svårt för den som ska dricka. Och tänk om det gör ont på den här noden som är så rikt utsirad. Jag fick se den efteråt. Och så tänkte jag, tänkte kanske lika med dopskålarna. De kanske inte heller funkar egentligen, utan är bara vackra. Det kanske inte är så lätt för prästen att få dopvatten rejält i handen. Det, och kannan, den måste ju också fungera så att den inte rinner efter. Och så satt jag och tänkte, om jag någon gång kommer ut ur den här skolan. Och om jag någon gång blir silversmed. Och om jag någon gång får en egen smedja. Och om jag någon gång får ett uppdrag från en kyrka att formge sakrala föremål. Så skulle ju det vara det största jag skulle kunna använda min arbetsförmåga till. Jag sa det inte till någon, utan jag höll det som en hemlighet inne i hjärtat. Och så har det då blivit att redan innan jag ens hade en egen smedja. Så fick jag det här uppdraget, och som jag nämnde där uppe, och så har det rullat. Det är en liten förklaring varför jag är så tagen av sakrala föremål. Och stora väldiga smycken. Och bestick till Ikea. Och glas och porslin. Och servetter välda på klädspol. Det är alltså liksom så. Och jag ser ingen skillnad. Jag ser ingen gräns mellan det sakrala, det andliga livet så att säga. Och flärden. För det här är flärd. Det kan vi leva utan. Stora smycken måste vi inte ha. Men jag ser det som att det som är mellan de här ytterligheterna, sakrala föremålen och flärden och smyckena, vad är det? Finns det någon gräns däremellan? Finns det något? Här går gränsen. Därifrån. Där är flärd och liv. Nej. För mig så är det själva livet. Ja, nu har jag pratat alldeles för länge. Det var vackert. Men det var snällt att lyssna.